Tänk dig att du en dag går förbi en fågelholk. I den holken finns det en massa nykläckta ungar. En av ungarna kvittrar glatt, klättrar ut och kastar sig ut från boet. Vad händer då? Ja, det troliga är att fågelungen ramlar i backen. Men det ger sig inte. Den klättrar upp igen och kastar sig ut en gång till. Och en gång till. Och en gång till. Och efter många mödosamma försök så kan den till slut flyga. Och efter mycket träning så kan den till slut flyga som en riktig örn. Den fågeln som vågar kasta sig ut, den har ju vissa egenskaper. Eller i vart fall vissa förmågor i den stunden. Den visar mod att den kan kasta sig ut, även fast det är läskigt och den inte vet exakt hur man ska göra. Den visar en vilja att aldrig ge upp. Den prövar tills det funkar. Den har nog ett ganska klart varför för sig. För den har förstått att om den inte flyger, då blir det väldigt svårt för den att skaffa mat framöver. Eller kunna fly från fienden. Eller kunna kanske skaffa sig ett eget behov i framtiden. Den tar något eget ansvar för sin egen utveckling. Den vill. Den vågar. Den gör. Den hittar sin egen väg till sin egen framgång. Och jag tror att den har ganska roligt. Om vi nu tänker oss att i holken finns det några syskon till den här fågeln. Några mer kanske rädda syskon. Eller lata syskon. Som aldrig vågar komma ut ur holken. De sitter där inne och har det ganska skönt och bekvämt. De är rätt nöjda. De har också olika egenskaper. Som gör att de aldrig vågar kasta sig ut. De kanske tycker att det finns yttre omständigheter som är fel. Hålet kan vara för litet, pinnen vara för kort. De kanske måste få gå på kurs. De måste ha en manual. De kanske inte har tid för de har ju annat att göra också. Och ibland är det så att en del lyssnar på deras ursäkter och undanflykter. Och kanske åtgärdar både utbildning och manual och större hål och längre pinne. Men då är de minst rätt kreativa och hittar på nya hinder. Nya ursäkter. Nya bortförklaringar. Så det spelar ingen roll vad man faktiskt kommer med för förslag. De kommer alltid hitta skäl till varför det inte fungerar. Men jag tror i grunden att de faktiskt är lite rädda. De är rädda för att göra fel. De är rädda för att de inte kan. De är rädda för att de kanske måste blotta sin okunskap. Och då är det enklare för dem att sätta upp en sköld av ursäkter. Som en förklaring att det inte är vårat fel att vi inte kan flyga. Det är någon annans fel. Det kallas ibland för offermentalitet. Men i sanningens namn så är det så att om de nu ska flyga som en örn, då måste de faktiskt själva kasta sig ut. Och de måste också se till att varje tanke de har och varje handling de har går i den riktningen att de till slut ska kunna flyga. De ska nog inte ens ifrågasätta något annat alternativ. Det är vad jag tror de måste göra för att till slut kunna flyga. Om vi nu tar det här till din egen verksamhet. När flyger du? När visar du mod och gör någonting som kan vara läskigt men du vågar ändå? När är det okej att göra fel men pröva tills det funkar? När kan du till slut lyckas?
finna ditt eget varför och flyga som en örn. Hur mår du då? Vad gör du då? Vad tänker du då när du når framgång? Och om vi tar det motsatta, när sitter du kvar i holken? När skyller du ifrån dig? När skapar du murar och sköldar av ursäkter och bortförklaringar och undanflykter? När du egentligen innerst inne vet att det bara är en symptom på kanske en rädsla. Och hur ska du göra för att våga släppa den rädslan? Omfamna att det är okej att göra fel, när avsikten är att göra rätt. Finn de situationerna och gör dem mycket, mycket bättre. Lycka till!